Yes, det är det 12:e avsnittet av Studio Bronx After Work och ja, det känns som att vi har fått ihop en riktigt fin avslutning också. Vi har Nicke Lindqvist, sökmotorexpert från Carnaby och TickMate. Vi har Ann-Marie Eklund Lövinder som är kvalitets- och säkerhetschef på Stiftelsen för internetinfrastruktur.se. Oh, jag skulle slå Björn här, men jag kör hela. Så. Och sen så har vi Mariam Nasri på Dalula som är marknadsförare och projektledare inom webb. Men nu är vi här för Nicke ska köra lite om du är googlad och så vidare. Varsågod Nicke. Tack. Ja, du är googlad i en dokumentär som gick den 22 mars och som jag har levt med ganska länge. Det är jättekonstigt det där med tv och de håller på så länge och gör program. Det började med att jag blev kontaktad av en journalist i augusti-september förra året som hette Johan Ripås. Och som vanligt så googlar man ju alla människor som ringer en. Och det här var en riktig jävla fulfisk, det såg man ju, han såg högt resultat. Han hade en massa dokumentärer bakom sig och det var framförallt en massa människor som hade tyckt att hans dokumentärer speglade inte det som de som hade varit med i dem alltid beskrev. Men vi träffade så, han verkade inte vara någon ful fisk alls faktiskt. Och det kom att handla om just de här sökresultaten. Och vi började så där sakta prata om vad kan man göra åt ett dåligt sökresultat egentligen. Och vi... Det här är något som journalister överhuvudtaget drabbas av. Och Johan var ju drabbad av det och han hade massa människor runt omkring sig som hade det här. Och han började liksom fundera på, hade inte sålt in programmet än, men vi skulle göra någonting spännande kring det här. Och så intervjuades det lite och vi hittade lite case-personer och vi fick en människa som jag skulle försöka städa upp i sökresultaten. Och hela tiden så satt jag och tittade på Johans sökresultat och tyckte att de såg ju riktigt förjäkliga ut. Och jag har en skärmdump på hur det såg ut ungefär. Det låg en Wikipedia-post. Nu är det inte jag som har tagit den här så att den är ruskigt ful. Den kommer från en PC och alldeles för fel upplösning och allting. Men det börjar med ett Wikipedia-resultat och det kom en bloggpost från Alex Schulman som handlade om att han ville ge Johan Ripås sparken. Och det kom en massa bloggposter eller en artikel från Stockholms Fria Tidning och bloggposter om hur Johan Ripås i allmänhet och SVT särskilt tummade på etiken i samband med sina saker. Alltså det var riktigt gräsligt. Överhuvudtaget. Så när det visade sig att våran exempelperson som vi hade bestämt oss för att försöka med inte riktigt höll som exempel så började jag istället övertyga Johan om att vi skulle försöka städa upp hans sökresultat. Och det är spännande. Det här blev ju, det ställde ju en massa konstiga saker. Ska man göra ett tv-program om sig själv medan man städar sina sökresultat? Kan man använda SVT till det och vad säger SVT? Och så blev det en månads insäljningsperiod ungefär. Och sen var vi framme i november och då var det dags att faktiskt, vi fick klartecken och vi skulle börja. Då hade han tjuvstartat lite, jag hade fått honom att börja. Åtminstone regga ett Twitter-konto och ett Google Plus-konto. Men i alla fall, vi började utifrån det som fanns, för det är det man gör. Och det handlar inte så svårt det här. De flesta av er som tittar på det här live, och särskilt som finns i det här rummet, ni är redan jättebra på det här. Ni finns på Facebook, ni finns på Twitter och ni kanske har reggat ett Google Plus-konto och kanske faktiskt använder det också. Ni har en blogg och ni har en företagssida och jobbar ni på ett företag så har ni säkert lyckats få det företaget och ha personalprofiler på sina anställda på ett eller annat sätt. Och kanske har ni en till blogg och sen så finns ni på Flickr och så har ni spritt er ut över webben. Men för
de flesta människor, och faktiskt särskilt för journalister inom public service, så är det jättekonstigt att göra så. Man finns i sitt arbete och allt man pushar är det man gör möjligen, inte det man är och inte det man är utanför sin arbetsroll. Men så att det här, det mötte ett visst motstånd hos stackars Johan. Jag försökte då få honom att börja säga, prata med folk på Twitter och prata med folk på Google Plus. Jag försökte få honom att börja blogga, och de första bloggförsöken, de var som för de flesta väldigt krystade. Men när han väl hade börjat så gick det ganska fort ändå. Hans sökresultat blev inte jättefina omedelbart, men Google hade åtminstone plockat upp vad han hade. Och vi kom fram till jul, och Johan började ringa till mig och säga att någon gång i februari kommer det vara inspelningsstopp alldeles i början. Så då måste det se bra ut det här. Och jag insåg att det här liknar ju inte någonting som var en normal process. Det här är ett vanligt sånt här uppdrag. Om jag skulle städa Ann-Marie här till exempel, om folk var arga på henne, då skulle jag göra det väldigt mycket i smyg. Jag skulle se till att hon besatt en massa olika sajter och började uttrycka sig och göra saker. Jag skulle absolut inte länka till henne, utan det skulle jag liksom se till att hon sakta byggde upp sitt eget nätverk och sakta började bara dyka upp på olika ställen. Men i det här fallet så blev det faktiskt så att vi var tvungna att bli offentliga för att vi skulle få någon sorts effekt så fort som det här rörde sig om. Vi skulle alltså lyckas göra det på bara 3 månader. I vanliga fall så kan man se en effekt efter ett halvår eller kanske ibland till och med ett år. Och särskilt när man har en Aftonbladet blogg, en av Aftonbladets mest profilerade bloggare överst i sökresultatet. Så att i januari då fick vi klartecken från SVT att göra någonting som SVT aldrig någonsin har gjort förut. Att prata om en kommande dokumentär 3 månader innan den ska sändas. Det var liksom stort och konstigt. Och för mig så var det också stort och konstigt. Inte kan man vara ute och berätta om ett städningsprojekt. Men det gjorde vi. Johan bloggade och jag bloggade. Och då gick det helt plötsligt jättefort. Bara på några veckor så hade vi faktiskt lyckats med ett sökresultat som man ser framför här nu. Där vi helt hade tryckt undan Aftonbladet-bloggen. Den blev alldeles förvirrad. Vi hade Wikipedia i topp, för Wikipedia är gärna i topp. Vi hade Joran Ripos egen sajt. Vi hade min bloggpost om projektet. Vi hade hans Twitter, vi hade hans blogspot, vi hade hans WordPress, vi hade hans Facebook. Vi hade en annan bloggpost. Och vi hade lite konstiga såna här aggregeringssajter som började dyka upp. Och andra som hade uppmärksammat projektet som syntes i det hela. Och då kändes det ju nästan som att oj, vi är ju nästan färdiga. Och då gjordes det ett nytt inslag och en intervju, och den dagen så såg det inte alls lika trevligt ut. För precis så är det. Ett sånt här sökresultat kring ett namn, när Google känner igen att det är ett namn, det kan flytta på sig dag från dag. Här fanns det en människa vars namn tidigare bara hade synts på ett fåtal sajter och som helt plötsligt syntes på hundratals olika sajter. Så lagom till att vi skulle göra våra avstämningar, men då var Alex Schulmans bloggpost tillbaks i toppen och något annat låg och lurade. Men vi fick i alla fall blodad tand av det där och fortsatte att prata. Och när det var dags för slutintervjun så såg det fortfarande halv okej ut. Vi hade då gått igenom 3 faser. Vi hade gått igenom fasen. Här har vi ingen som helst digital närvaro.
Vi har helt plötsligt en smygande digital närvaro som börjar synas i sökresultatet. Och vi hade den här tveksamheten som inträder när det har hänt mycket kring en sökfras. Precis samma saker hände i ett tidigare projekt när jag bråkade med Sverigedemokraterna, med sajten sverigedemokraterna.de, att när det kom mycket som ställde till det i sökresultatet så vändes hela sökresultatet upp och ner. Sen tar det ju tid sånt här med TV. Så att programmet var alltså färdigt och färdigklippt alldeles i början av februari och det skulle sändas i slutet på mars. Under tiden så hände något som jag inte alls hade räknat med, och det var att mina branschkollegor, konkurrenter, vad vi ska kalla dem, andra människor som sysslar med sökmotoroptimering upptäckte det här. Och ville ju förstås prova, kan jag också synas på det här namnet? Och det gjorde de, och de syntes. Så att helt plötsligt så dök det upp helt nya sajter i sökresultaten. En kollega som heter Mikael Bingmert dök upp och la sig garanterat omedelbart etta. Vilket gick om Johan Ripos egen sajt, gick om Wikipedia, gick om Aftonbladet och kom från ingen varstans. Skillnaden här var att han hade en bloggpost, en enda sida som han skulle få upp i sökresultaten. Medan Johan ju försökte ta hand om 10 träffar sammanlagt. Men med all den kraft som han kunde slänga så gick den här upp i toppen. Och samtidigt så kom det andra såna här glada opportunister farande underifrån och tog över. Det där är spännande, för när sånt händer, då kan precis vad som helst hända. Resultatet blev att Wikipedia trillade bort fullständigt. Samtidigt så började SVT göra någon sorts reklam för det här programmet. Vilket gjorde att media började få nys om att det skulle göras ett tv-program. De har ju inte läst min blogg, de har ju inte följt med i diskussionen kring det här på Twitter direkt, och det är ingen som följer området. Men nu började det göras lite förhandsreportage. Och samtidigt som det kom in helt nya sajter alldeles utanför det här lite artificiella nätverket som man alltid bygger upp när man bygger kring ett eget nätverk av sajter. Så det ledde till att Alex Schulmans bloggpost, den föll bort. Den ramlade ner till plats 48 eller något sånt där i sökresultaten. Och samtidigt så var det så att han märkte det. Så han skrev en ny bloggpost. Den gick omedelbart om. Det här är så här, det var nästan som en hockeymatch den här veckan innan. Han gick om med en ännu värre bloggpost. När han hade gjort det, då kommer Wikipedia tillbaks. Och vi det börjar liksom hända saker. I den här kampen, nu börjar jag bli nervös. Programmet ska gå om en vecka. Det ser för jäkligt ut. Det är bara massa sökmotoroptimerare. Alex Schulman med en ny bloggpost. Och det, samtidigt så håller den här människan som har drivit upp, som jag fortfarande inte vet vem det är, som har drivit upp de här andra negativa artiklarna på och försöker få upp dem i sökresultaten. Och jag sitter där och fullständigt själv baxnar över vad mycket det kan hända i ett sökresultat. Och känner att nu måste ju jag ta plats här också på något sätt. Så att då bloggar jag om Alex Schulman. Nästa morgon så har jag under en förmiddagsmöte så har jag 3 missade samtal och 7 tweets från Alex Schulman. Ring mig. Min hette nämligen lite elakt om honom. Och så den här är effekten som man får. Det blir jättedynamiskt. Och sen äntligen dagen för premiären av dokumentären, då stiger det in ytterligare andra människor som gärna vill hjälpa till istället och vill vara vänliga och snälla här.
och de hjälper till med länkar och det händer saker. Och faktiskt så är det så att 2 timmar innan det är dags för sändning av programmet så ligger faktiskt Johan Ripos sajt överst. Idag så skulle man kunna säga att det här är ett lyckat sökresultat. Hans egen sajt ligger överst. Därefter så kommer det den här sökmotoroptimeraren som ett tag låg etta. Sen så kommer det någonting som handlar om dokumentären i sig. Sen kommer en bloggpost från Johan Ripos. Sen kommer Wikipedia. Så kommer det ytterligare en bloggpost om programmet. En av mina bloggposter, SVTs sida om dokumentären. Lite bilder där bland annat Alex Schulman finns med på bild. Så det kommer man aldrig glömma vad det här kom sig av. Johans Twitterkonto och ytterligare en av de här opportunisterna som dök upp alldeles innan programmet. Och då är frågan, har jag lyckats eller har jag inte lyckats städa Johan Ripos sökresultat? Jag vet inte. Det är ju inte så att historien är utraderad, för vi har en massa bloggposter som handlar om att vi faktiskt gjorde projektet, som refererar till de negativa artiklarna och refererar till det negativa sökresultatet. Men vi har lyckats på det sättet att vi fullständigt har ersatt varenda sökträff som låg där från början. Och vi har lyckats på det sättet att de här numera handlar om någonting som Johan Ripos har gjort. Inte om någonting som han borde ha gjort. Och det är en stor skillnad som jag ser det. När man då tittar på de andra människorna som deltog i programmet. Då var det 2 personer. Den ena som hade en lite dubiös bakgrund vars identitet hade kapats och som hade ett sökresultat fullt av sökträffar som förklarade vilken fruktansvärd skurk han var. Den andra, en tjej som hade gått igenom en jobbig separation och vars förra sambo tyckte att hon var en riktig gris och sol och vårare och som hade tagit över hennes sökresultat genom att bygga en hel sajt som handlade om deras separation, som hette precis som hennes namn dessutom. För de här 2 så är sökresultatet nästan lika förändrat. Om vi tittar på Tina Ax, som är den ena av dem, så är det fortfarande så att den här skurk, eller liksom den här kaninkokande sajten, ligger etta. Och 2. Och sen ligger hennes egen sida, sen ligger hennes Facebook, sen ligger en blogspot-blogg som hon har. Och sen i övrigt så ligger det sidor som handlar om projektet. Där är det alltså inte uppstädat än så länge. Och kaninkokaren har bara breddat sig. Han har registrerat 4 eller 5 olika nya domäner. Vad menar du med kaninkokare här nu? Kaninkokare är en referens till den gamla fina filmen med Glenn Close. Fatal Attraction, där hon var övergiven älskarinna som var dumpad och hon tog sig in i familjen. Handen som vaggade gungan. Ja, eller något. Men hon tog sig in i familjen och blev barnflicka och gjorde otäcka saker. Och för att varna honom så kokade hon bland annat familjens kanin hel med päls och alltihopa på spisen. Därav har den här bunny boilers har blivit ett begrepp i sammanhanget. Och så här är det. Den här killen, han har ju verkligen bestämt sig för att han vill vara där uppe. Han är ju fullt medveten om att Tina inte vill att han ska vara där. Ja, för om man tar parallellen, jag tänker att om Alex Schulman
verkligen, istället nu hade han väl gett sig lite grann. Alltså han, kan man väl sig, han raderade till slut båda sina bloggposter. För hade han gått på, då hade ju ett Alex Schulman drevet ja, mot dig, eller mot Johan, och det hade nog kunnat svida. Ja, det hade nog kunnat svida, men det blir ju ytterligare en effekt av en sån här städning egentligen. Därför att då blev det ju även media på att Alex Schulman ville synas i Johan Ripos sökresultat. Mm. Och det är ju inte, det är inte särskilt kul att vara en kaninkokare på något sätt. Jag tror inte att han ville vara det. Jag tror inte att han... Ja, eller om Alex Schulman hela tiden tyckte att han hade rätt. Nej, visst. Som den här kaninkokaren ju tycker att han har, angående ja, Tina. Liksom. Ja, men visst. Och det är ju det som blir... Och här tänkte jag på förra veckans tema när ni pratade om övervakningen från storebror jämfört med lilla syster. Mm. Och för det blir ju så fantastiskt spännande. För här är ju... Det är ju det här som händer. Med lilla syster har all möjlighet att ta sig in i ett sökresultat. Alltså alla som inte vet vad vi menar när vi säger lilla syster nu, det är alltså... För Björn behövde en förtydling. Mårten Schultz hade presenterat begreppet. Det är alltså... om vi pratar om Big Brother, storebror, så är lilla syster alltså du och jag, vem som helst. Vi skriver om varandra, vi övervakar varandra, vi taggar varandra och så vidare. Alltså det behöver inte vara något illa men att säga lilla syster. Men det är det begreppet vi menar alltså. Inte staten, utan alla andra. Nej, och i en normal social webbtillvaro så är ju det här hjälp. Vi gör ju det, vi taggar till varandra, vi länkar varandra och vi gör saker. I det ögonblicket som vi vill fullständigt misskreditera någon, då har vi däremot precis alla möjligheter att göra det. Och det var ju det som på något sätt blev resultatet av det här. Jag tror att det nu heter ju du Petter Karlsson, är ju ganska många som heter. Jag kan mina Google-resultat. Du vet precis hur det är. Petter Karlsson Sledge Dogs i Norrland. Kör hundsläder. Ja. Toppar. Men det var ju lite grann som de berättade om förra gången, han som hette Peter Forsberg. Han behövde inte bry sig så himla mycket. Nej, men visst. Han var övertrumfad i alla lägen. Ja, men det blir ju så. Och medan då Nicke Lindqvist har varit ganska lätt för mig att ta över helt själv. Och precis lika lätt som det har varit för mig att göra det genom åren, lika svårt är det för någon annan att ta sig in på det nu, för nu finns det befäst. Och det är det här som är den stora skillnaden. Skulle du ändå heta Peter Forsberg och ha någonting väldigt negativt i ditt sökresultat, då är det ju jättelätt att bli av med det genom att ännu mer hjälpa den andra Peter Forsberg, hockeyspelaren, att synas här. Och skulle du heta Johan Kalén så finns det tre personer som vill ta plats i det sökresultatet jättesnabbt. Och det är ju en sorts fördel med delade namn. Och en väldigt nackdel om du heter någonting så pass unikt som Johan Ripås. Mm. Är det som Ann-Marie Eklund-Binder? Ja, visst. Det är svårt också. Aldrig så många namn. Men om man skulle säga Petter Karlsson och någon skulle ta Petter Karlsson och lägga till Studio Bronx. Mm. Då finns ju inte lika många Petter Karlsson längre. Nej, då är ju skillnaden, då är det en stor skillnad. Och det är ju här som det händer saker i en annan del av sökresultatet. Det är ju inte alldeles ovanligt att du kan ha ett ovanligt namn, men du misstänks för narkotikasmuggling eller pedofili eller någonting. Och väldigt många börjar fånga upp ett rykte och börjar söka efter då förnamn, efternamn och det du misstänks för. Gör tillräckligt många det så börjar du ju synas i det här Google-förslagen. Om man, jag vet inte om man tittar på just Johan Ripås. Nu behöver man bara skriva Johan Ri, så var det inte från början. Ja, Johan Ripås, så har vi förslagen Johan Ripås blogg och Johan Ripås SVT till exempel. Om man söker på Peter Karlsson, jag vet inte om du har sökt tillräckligt mycket tillsammans med Studio Bronx, men det skulle kunna börja dyka upp. Det här är ett stort problem för folk. Det var en japan som försöker förbjuda Google att använda den här funktionen i Japan, därför att skriver man hans namn så kommer det här brottet som han misstänktes för som ett sökförslag. Och gissa vad många som kommer välja det sökförslaget. Och då blir det fullständigt befäst och kan vara jättesvårt att bli av med i längden.
För det jag tänker på är alla småföretagare som har sin verksamhet väldigt starkt knutet till sitt namn. Och då, även om man då har ett allmängiltigt namn, om någon skulle dra igång en kaninkokare och koppla det till verksamheten, så blir det ändå ett unikt resultat. Ja, men så är det ju. Och där är ju fortfarande nästan alla företag väldigt dåliga på att synas på mer än första eller andra platsen. Mm. Där är det ju så att den här bredden som man väldigt ofta har kring sitt eget namn eller kring ett namn överhuvudtaget, och där det börjar bli väldigt lätt att ha en bredd kring sitt namn, den finns inte. Så att bara sökningen på ett företagsnamn är det ju väldigt lätt att ta sig in i. Och det, så, där är ju jag kaninkokare ibland när jag blir jättearg på företag. Det är... och det är någonting som jag... Vilken bekännelse! Ja, men det har jag fram. Det är något som jag verkligen har fått fundera på under den här perioden. Jag menar, är det något företag som helt uppenbart börjar spamma mig med stulna e-postadresser, så kommer jag att blogga om dem, till exempel. Eller är det någon som... Alltså, blir jag väldigt upprörd på att ett företag beter sig riktigt vidrigt, lever på att lura småföretagare till exempel, så kommer jag att blogga om det. Och de där bloggposterna, de brukar ju faktiskt ta sig upp i sökresultaten. Och det är ju meningen. Så att jag utsätts ju för de här städningsförsöken och kan faktiskt se det. Mm. Och det är ganska spännande att se, för här är ju jag som är lilla syster och faktiskt vill vara lite dum. Lite dum, ja. Jag satt just och tittade här på Stiftelsen för internetinfrastruktur. Det går ganska bra. Vi kommer efter strategisk forskning där, så det ligger... Men vi är väldigt aktiva också. Ja, men ni är ju oerhört aktiva. Mm. Men om vi då tänker oss... rörmockan, frisören, danspedagogen, vad som helst. Så är det ofta så att man har inte råd eller tid med mer än sin egen sajt. Man kanske har lyckats då idag finnas på Facebook, men Facebook är faktiskt inte så himla bra på att synas i sökresultaten med pages. Nej. Och man kanske... Men så kanske man finns på Twitter och möjligen ser man lite framsynt och har startat en Google Plus-sida också. Men mer än det blir det ju faktiskt inte för de allra flesta företag. Mm. Och så att det, processen kan vara precis lika svår för dem som för en privatperson. Och jag skulle säga svårare. Kanske värre, ja. Därför att en privatperson kan ju välja en aspekt i hur... man vill framträda på webben. Mm. Jag kanske inte alls vill att hänga ut hela mitt privatliv. Jag vill inte prata om vad jag gör på kvällen eller var jag bor eller ta bilder på mitt landställe eller någonting sånt. Men jag har ju alltid något intresse, någonting som jag är bra på förutom mitt arbetsliv som jag faktiskt kan. Men många drar sig ju från att synas på nätet överhuvudtaget och tycker att det känns obehagligt att deras namn eller bild framförallt syns. Vad säger du? Ja, men så är det ju. Och det är precis den effekten som man har. Det är särskilt om det är otäckt i Google. Då avstår man ifrån att googla sig själv och så gömmer man sig och så låser man sin Facebook-profil och håller på. Och det är ju bara att lämna över ordet till alla andra. Då är det ju fullständigt öppet. Det är ju att lämna fältet öppet som sagt för alla typer av kritik. Om ja, omedelbart. Inte så vad är ditt råd då till folk i allmänhet? Var börjar man? Alltså, den är så enkel. Först börjar man med att befinna sig i den här mest naturliga sociala webben. Det är det första. När folk vill ha hjälp med det här, så är det första läxan. Liksom. Öppna din Twitter eller öppna din Facebook-sida, för den har de redan. Och se till att den får listas av Google i alla fall. Starta ett Twitter-konto. Börja prata och umgås. Absolut Google Plus, det är ju ändå Google vi pratar om. Det är sällan som en Google Plus-sida inte syns i en Google-sökning. Mm. Då ska det finnas väldigt mycket annat som är väldigt bra där. Naturligtvis så ska de köpa sin domän
förnamn och efternamn. Skadar aldrig. Det har jag faktiskt undrat. Det är nästan så jag skulle vilja veta om det har blivit en ökning av det sen efter dokumentären. Blygsamt. Ja, efter dokumentären, det kan jag inte säga. Men så här, förnamn, efternamn. Ja, jag kan ta med mig den frågan och se. För att det är någonting som ändå är användbart. Ja, men visst. Mm. Ja, för den kommer att placera sig där överst. Den är perfekt på den sökningen. Mm. Och om man nu har dåligt med tekniska resurser så kan man i alla fall slänga dit. Och det gjorde vi med Johan. Vi försökte ju efterlikna verkligheten så mycket som möjligt här. Det är en väldigt enkel CV-sida som ligger på hans domän. Och istället har han fått blogga på WordPress, för det mäktar man med att göra. Och sen så... Det allra enklaste som man faktiskt nästan kan få alla människor att göra idag, att blogga, att göra en bildblogg och lägga den på Blogspot till exempel. Och bara en gång om dagen ta en bild på. Det finns människor som tar sin dagens öl. Det ja, finns liksom kaffekoppen varje morgon. Eller det här är min frukost. Jag känner igen någon jag känner som gör det här. Som jag sett han gör det med ögonen. Det är sant, det har jag sett. Jo, jag förstod att det var han. Men jag menar, man behöver ju faktiskt inte alltid ha en lång genomtänkt bloggpost för att blogga. Mm. Det räcker med 3 rader och en bild. Så har du åstadkommit någon form av innehåll. Och det orkar man faktiskt och det vågar man göra. Absolut. Mm. Ja. Det blev ju ingen dragning och sen, utan det flyttade ut till en fin diskussion här. Vilket var väldigt, väldigt bra. Ja. Jag tror att vi ska hoppa in till vår kära Nils nu, om vi har ett inslag. Nils. Har vi ett litet inslag? Jo, vi har ju under 11 tidigare gånger, så nu blir det 12:e gången, jag och TDH tar oss till Tekniska museet och träffar på Nils Olander som är en tok, men en fantastisk tok som har berättelser om allt möjligt. Så idag blir det något om unikitet och drivkraft, tror jag. Vi kan kalla det. Så varsågod och rulla inslag. Spännande. Det är Erik Hullegård som, jag tror att det var 1931 som han bygger en synt som han kan spela på, alltså han kallar för elektrisk piano.
där han har liksom hela klaviaturet och han kan glida här med ena handen, så kan han liksom få en effekt när han glider på den här elektriskt ledande skenan där och spelar, så, och den här lampan lyser också. Nu är inte jag någon syntar egentligen, men jag tycker det är kul att den är sparad, den är så gammal. Och vad som också är roligt, när man tittar på de här Buckla och Robert Moog allihopa, så hamnar de i en situation där de säger, vi har kommit på ett elektriskt sätt att framställa ljud. Hur ska gränssnittet till människan se ut? Och då väljer de just pianot, för de tänker som så, ska vi sälja den här idén? De som ska köpa idén, vilka har mest pengar? De som spelar gitarr eller de som spelar piano? Nej, pianospelare är rikare. Piano ska vara gränssnittet till människan, så att synten blir liksom ett keyboard istället för en gitarr. Man hade kunnat välja där. Klockren marknadsundersökning med andra ord. Hör du, tack Nils, det här är helt underbart. Yes, ja, som sagt, som vi alltid säger, åh Nils. Ja, ja, det finns några saker vi ska uppmärksamma idag. Nummer ett, förstås, det är påsk. Det är viktigt. ja, och sen så en liten specialinflikning här nu innan vi kör, om vi ska snacka lite mer. Vi har ju en som har vunnit ett stort fint pris här i panelen. Så att Ann-Marie, du blev årets säkerhetsprofil. Jajamän. På något så tjusigt som Säkerhetsgalan. Precis. Så att vi har ett litet pris här till dig. Oj. Ett litet uppmärksammande. Åh, ja. Vilket fint. Vi kände så här, som trogen panelmedlem här nu, så behövde vi bara upplysa världen om att du även är årets säkerhetsprofil. Tusen tack. Ja. Hur var det på Säkerhetsgalan? Det är, jag kan berätta lite, den här galan då, den hålls av Företagsuniversitetet och Aktuell Säkerhet, finns en tidning som heter. Och den här, det är en bransch som är väldigt tät med män. Det är väldigt mycket män. Jag tänkte precis fråga om manstätheten. Det här är inte informationssäkerhet eller IT-säkerhet. Det här är lås och galler och grindar och brandsläckare och såna här lite mera. Men IT-säkerhetschefen är också där. Ja, absolut. Men det är inte liksom det majoriteten av in. Så det var väldigt roligt. De har en härlig programledare varje år som är Tilde de Paula, som är oerhört påläst och duktig, som gör en fantastiskt bra show varje gång. Varje gång. Jag har varit där två gånger. Jag var nominerad förra året. Så fick jag priset i år. Väldigt roligt. Ja, jag tycker det är grymt. Vi vet ju redan att du har fingrarna i internets hård kärna, säkerhet. Ja, så att, ja. Jag tror att det var nyckeln som gjorde att det föll över där. Liksom. Ja. Mm. Ja, det var det av diskussionen innan. Jag tyckte bland det roligaste var väl erkännandet att du ju kunde vara en kaninkokare ibland, Micke. Hur svårt skulle du ha med all din nätkraft att trycka ner någon, om du skulle vilja? Om du säger att du trycker ner ett företag. Lite alltså, spontant. Alltså jag har ju för något tillfälle lovat att aldrig blogga i vredesmod, men det gör jag ju. Så att det är ju inte så att jag vill liksom trycka ner. Jag kan twittra i vredesmod, men inte blogga. Ja, nej, men det var faktiskt, det var efter någon stor, det var Almedalen för 4 år sedan, så var det någon som gjorde en sån här klassisk dum bloggpost som sen togs bort några dagar senare. Men då var det så här, man ska aldrig blogga i vredesmod. Men det gör man. Alltså det är svårt att inte blogga i vredesmod. Men jag har väl aldrig gett mig in i någon riktig jäkla kampanj mot någon. Det skulle kännas. Ja, det är just det. Det är ju alltid det, om du väljer så här, om du får ett uppdrag av Johan Ripos att få bort Alex Schulmans inlägg, så är det ett, ja, jag vet inte, om man gör en etisk värdering överhuvudtaget, om så har Alex Schulman rätt. Nej, men det gör man i varje sånt här fall. Alltså, när man får en sån här fråga så måste man ju först. Var det sant överhuvudtaget? Ja. Nej, men det spelar, egentligen så spelar inte sanningshalten så där jättestor roll. Men grejen är att det är en lång process där man måste umgås med den här personen ganska mycket. Så man måste faktiskt komma överens med den. Är det en riktig svinpäll, så har man svårt att umgås med den. Och sen måste man ju faktiskt, hoppsan, ta ställning till vad är det som ska bort.
Och jag har varje gång tackat nej till att städa bort. Alltså våldtäkt mot barn har dykt upp. Och det, då känner jag att då kan de lika gärna byta namn faktiskt. Det är enklare och bättre och jag behöver inte vara inblandad. Alltså rent kriminella saker, det tänker inte jag heller ge mig in på överhuvudtaget. Men här, så att man, klart att man gör den moraliska bedömningen. Och men man måste ju framförallt göra den utefter sina egna moraliska men det känns som att om man tittar på dokumentären, då är det verkligen så här, det är så katastrofalt för vissa av de här människorna. Nu är det kanske två av de två mest drabbade i Sverige, men... Nej, det skulle inte jag säga att det är. Men du ska inte säga det, ja. Betydligt mer värre drabbade. Alltså det är många som har sitt namn så fullständigt nersmetat med fruktansvärt. Men om man tar bara det man såg där och vilka problem som hade uppstått för dem. En tror att jag kommer aldrig få någon partner, för den tror att jag är en värdelös människa socialt. Den andra säger att han får inga jobb för att det står att han är en bedragare. Det känns ju som att någonstans så borde det väl här bli en samhällsservice. Jag behöver få mitt namn Google städat. Någon har förstört mitt liv. Alltså, hur långt är vi därifrån, tror du? Från en samhällsservice? Ja, men alltså, antingen idag så har du i ditt nätverk någon som vet så här, nej, men du, som bara säger, om du säger att det är så enkelt som att börja twittra och börja blogga, så det är ju någonting. Men om man ens Google-resultat är så pajat, liksom, som gör att jag inte ens kan få jobb. Då känns det ju som att så här, någonstans så måste väl alltså det måste finnas skyddsnät. Alltså det känns ju lite som en AMS-utbildning, men jag tror ju faktiskt att om man till att börja med kunde lära skolorna att ha lite internetutbildning istället för att ut i konsulter i skolorna som lär skolbarnen att uppträda anonymt på nätet. Vilket känns jättekonstigt. Jag har faktiskt suttit i ett klassrum och fått höra en föredragshållare säga att uppträd gärna under falskt namn. Okay. Och, alltså, det är ju så märkligt så att det... Men det var ju när jag var yngre och gick i skolan så var det ju samma sak. Det var ju väldigt skräckpropaganda och att man hellre skulle ha ett alias och man skulle aldrig lägga ut sin egen bild och så. Och även om inte alla resonerar så i skolvärlden idag så tror jag att det lever kvar hos väldigt många. Ja, men visst. Och då är det inget konstigt om någon inte verkar stämma med sin bild och sitt namn. Nej. Och råkar heta Karl-Erik och vara 57 år. Nej, och jag har ju varit med om sådana fall. Både en företagare som har vänt sig till mig därför att det var faktiskt en konkurrent. Vi vet vilka det är. Som gick ut och la upp falsk Facebook-profil med falska Facebook-kompisar. Och började blogga om hennes verksamhet och skriva att den var urusel, att alla lärare har slutat där, vilket absolut inte stämmer. Det är bara att gå in och kolla på sajten eller ringa till någon av lärarna och ser man att de är kvar. Och sen så gick hon ut på, eller de här killarna då, de gick ut på olika sajter med det här falska aliaset och skrev om henne och även på utländska sajter. Och sen har jag träffat också en jobbsökande tjej som var syster har gått ut. Och på samma sätt som Tina Ax då, lagt ut dokument från rätten och systern har filmat sig själv där hon berättar vad hon tycker om sin familj, om både föräldrarna och systern och sagt massa elakheter. Så när man söker på hennes namn på Google, det första man ser det är att hon är en lögnerska. Det här är lite intressant. Jag brukar ju som sagt ha ett boktips. Och sen kom jag hit och sa att jag har faktiskt inget boktips. Men nu slår det mig att det har jag. Och det är en av .se senaste internetguider. Den som heter Källkritik på nät. För det är precis det här det handlar om mycket. Att lita inte på allt som står där. Och lita inte på allt ni hör. Utan se till att åtminstone kontrollera med minst en källa till. Gärna ett par och sådär. Och den är jättebra. Den har blivit oerhört populär, den här guiden, på kort tid. Man hittar den lätt på våran webbplats. Vi får länka in den. Jag kan göra i bloggposten. Det. Men för det är ju faktiskt en sak som man ska komma ihåg. Man kan städa ett sökresultat, men en svinpäls kommer fortsätta vara en svinpäls i alla fall. Och det är det jag menar. Om jag och mina vänner har kraft nog att besegra svinpälsen, kaninkokaren och så vidare, så är det ju lugnt. Men om den är Alex Schulman och
Alex Schulmans egna drev, då är det ju, då har du ju en värre fiende. Eller bara någon ren och skär nutcase liksom, ja, som bara ja, dels, driver dels, på. Dels, som, nej, men som lever för att förstöra för dig. Visst. Och då är det det här som du sa, ja men då kanske det är lättare att byta namn. Ja. Tyvärr. Och det är ju eller, helt eller galet. Så. Liksom. Nej, och det, så, det är verkligen knäppt. Men så att absolut, källkritiken är den andra saken. Sen så finns det faktiskt utbildning att göra. I många av de här fallen så pågår det för rent förtal. Och då kan man ju inte... Då måste ju faktiskt polis och myndigheter förstå vad som ska hända. Mm. Stackars Tina Ax hade ju faktiskt från Internetstiftelsen fått jättekonstiga besked när hon hade frågat om kan man jag göra en ATF? Finns det något jag kan göra? Mm. Och fått veta att då hade hon fått fel svar för något år sedan. Liksom. Okay. Nej, det kan bara företag göra. Och att polisanmäla en sån här sak, kan ni gissa hur stor chans att polisen kommer ta itu med det är? Mm. Och om polisen kan ta itu med dem, vet de ens hur man tar reda på ägaren till en domän? Mm. Numera vet de nog det, tror jag. De allra flesta, men visst. Mm. Nej, men jag har ju liksom flera gånger fått frågan, men jag har slagit på domäninfo, det går ju inte att se. Nej. Och så att det är ju någon sorts, det här överhuvudtaget så handlar det om information och utbildning, inte bara i hur man gör utan också hur man faktiskt tar reda på vad det är som pågår. Mm. Ja, vi har fått några frågor från chatten. Det ena är från Anders Milner. Vad är det vanligaste som folk inte förstått när det gäller sökresultat? Alltså det vanligaste missförståndet när det gäller just sökresultat? Alltså det första är ju att de tror att alla har samma sökresultat. Att det ser ut som när de söker. Eftersom vi alla har våra personliga sökresultat. Så är det så att de väldigt många man pratar med tror att alla ser det de ser när de söker. Jag pratar nästan varje vecka med företagare som är övertygade om att de ligger överst eller i alla fall tvåa på sitt viktigaste sökresultat, men sitt viktigaste sökord, men det gör de inte, utan det gör de därför att de själva har klickat på sin egen sajt och drivit upp den. Men hur stor är skillnaden om du säger jag är på min egen dator, jag är inloggad på min Gmail och därför blir det kanske ett jättespecifikt Google-resultat för mig. Mm. Jag är på min dator men jag är inte inloggad. Mm. Eller jag är på någon annans dator som inloggad. Men inte inloggad. Mm, alltså, jo, men det kan vara enormt. Alltså, skillnaden mellan inloggad och inte inloggad, 50% av sidorna är utbytta i nästan varje fall. Och ordningen mellan dem är alltid annorlunda. Om du åker till Göteborg och lånar någon annans dator så kommer du se ett helt annat sökresultat. Igen. Åk till Göteborg. Eller åk inte till Göteborg. Ja. Nej, men, och där skiljer det sig alldeles fantastiskt åt nästan på varje sökfras. Och det måste vi komma ihåg. Om du aldrig har gjort en sökning på en dator förut så får du ett färskt sökresultat på något sätt om du inte är inloggad. Mm. Och, om du söker i ett inkognito-fönster får du det här relativt neutralt. Men vi går ju mot en framtid där man faktiskt inte kan säga riktigt att det här är sökresultatet. Ja, för jag menar nu när du har visat exempel här, screenshots, nu gör du lite live och det är på din dator. Då visade jag dem min kognitoläge i Chrome. Ja, okay. Alltså ett läge där jag... Det finns ingen historik i det fönstret och det finns inga cookies. Så att de är det närmaste man kan komma ett neutralt sökresultat ändå. Men om jag söker inloggad på Johan Ripo så ser det ju helt annorlunda ut. Det är jättebra ut på det. Ja, fantastiskt. Och skulle jag göra det från alltså, ja, så blir det ju. Den och den har länkat till det här och delat det här. Johan Ripo har delat allt. Finns det något annat topp missförstånd? Eller är det bara den som du känner är hetast? Ja, men det är ju den allra hetaste. Det andra är att folk inte förstår vad det är någon söker efter. Alltså det finns dels de som hakar upp sig jättemycket på nionde platsen i ett sökresultat eller något sånt. som väldigt få än ser.
Men sen de som är alldeles nöjda med sin första plats men glömmer att det finns en andra plats. Mm. Och det, så topp 10 ska man hålla koll på. Ja, nej, men det tycker jag. Och faktiskt så kan man ju hålla koll på vad är det som händer. Kommer det någonting här underifrån? Och det är ju jättelätt att göra idag. Det finns ju massor med bevakningstjänster. Den enklaste och billigaste är ju att bara prenumerera, ha sådana här Google Alerts som man kan få, som faktiskt hojtar till en gång om dagen eller precis så fort Google hittar någonting. Eller hur? Och så då får man se vem som har bloggat om en och vem som har sagt någonting. Och var det någon tidningsartikel där och var det någon forumpost? Det är ganska bra faktiskt. Jag vet inte om du kan svara på det här, men för jag är inte helt insatt. Men Patrik Fältström undrar, några kommentarer om striden mellan Carl Bildt och Niklas Svensson om vem som ska byta jobb först? Jag såg det där, det är jag har sett tweeten, men den var ju fantastisk. Alltså, Carl Bildt, han har min... det är tokrespekt. Någon tyckte att det var lite skevt att det tog 16 minuter att klämma ur sig. Bakgrunden är att Niklas Svensson spridde någon rykte om att Carl Bildt skulle försvinna ur Moderaterna innan nästa val. Att Carl Bildt sa att det var struntprat. Och Carl Bildt svarade efter 16 minuter att det går ett rykte bland tidningsläsare att Niklas Svensson ska byta jobb och börja jobba med någonting seriöst istället. Ta ett riktigt jobb. Den är ju bara underbar. Carl Bildt är dryg fan of the year i år också. Men han fick faktiskt... Det var 1-0 till Carl Bildt här, måste jag säga. Det var roligt. Yes, okej. Ja, jag sa förut att det är påsk. Liv. Nu har vi arbete. Barnarbete. Ja, nej, det man får inte betalt så att nej, det. Så jag är just där. Oh, tackar, tack. Tackar. Vilka fina. Ja. Vi ska förstås fira ut det här med att äta godis. Ännu mer godis. Och fina ägg. Ja, nej men tack så jättemycket för idag. Jag tycker att det här var en väldigt påfyllning på SVT-dokumentären. Hur länge finns den kvar nu? Den finns bara till 21 april. Okay. Sen hoppas jag att någon kommer rippa den och streama, fånga den och lägga upp den på YouTube. Liksom. Vi kommer censurera det här sen. Så att ni inte har... Nej, men det där tycker jag, det talar lite ont om det där. Det är jättetråkigt att det är absolut, så att de jag håller helt med. Jag håller helt med. Där kan vi bara tillägga det, att på Wikipedia så finns det ju faktiskt en hel sida om criticism of Google som handlar om just hur man kan missbruka sökresultat och lite sådana saker. För de som vill dyka ännu djupare in i det. Bloggen sen. Det blir. Så kan man ju läsa lite om allt möjligt som kan inträffa i Googles, i kraft av Google. Ja, ja? Men vi ska tacka så jättemycket panelen. Vi ska tacka Kalle på kameran där borta. Sara på lite här borta. Vi har Björn och Robin som har meckat hela dagen idag för att vi kör lite fancy HD som är en ny setup som vi, om ni tyckte att det sett lite annorlunda ut och om det har skavt lite med något ljud eller något, då är det för att det här var också ett experiment kan man säga, men vi får se när Studio Bronx After Work återkommer i en eller annan form. Vi kommer tillbaka på något sätt. Vi får se när och hur. Så tack så mycket, publiken, alla. Tack! Woo!